Om man då tänker att man ska träna sig att inte vara så rädd för lastbilar och bilar, då kan du ju visuellt, nu pratar jag inte om hästen, jag pratar om dig. Sen kan du ju vänja hästen vid om du vill. Men om vi tänker på vad är det som är så farligt med bilar? Jag blir inte så rädd för dem om de kommer bakifrån. Jag blir rädd för ljudet. Men när de kommer emot mig så är det ju faktiskt så här att i vår hjärna så vet vi hur stor en bil är. Eller hur? Eller en lastbil. Men när vi ser den där borta vid krönet, då är det ju liksom som ett litet frimärke eller en legobit. Den är ju så liten i vårt synfält. Och sen växer den och blir större och större och större. Och när den är vid oss, då är den ju så jättestor. Om man jämför liksom storlek legobit till normalstorleken. Så att vad man egentligen måste vänja sig då, det är ju att stå pall för föremål. Ser ni en liten legobit? Liten legobit. Stå pall för föremål. Så kommer emot dig snabb hastighet. Och lugn. Det är liksom det. Föremål som ökar i storlek när de närmar sig dig. Det är bara det. Och hur kan man simulera det? Det är ju sånt man kan roa sig. Men jag kan ju tänka mig att man kan träna det i lugn och ro med att en människa går med någon ökande föremål mot samma här. Kommer två legobitar där borta, små som tusan är de. Jag hade hoppats att det får komma en lastbil när vi står här, för där blir ju verkligen så extremt tydligt. Oh yes, ser ni? Liten legobil där borta. Liten legobil. Ser ni? Den kommer större och större och större. Tar upp hela synfältet snart. Jag får panik, jag får panik. Okej. Det är ju det man är rädd för. Kolla, en till. Liten legobitar. Möts två legobitar. Så bara växer. Större, större. Alltså jag menar, det är ju inte... Men ni såg, de här kom i motsatta körfältet. Då var de inte lika farliga. Så det är alltså otrevligare ju närmare de är. Men det är ju helt logiskt att vi blir rädda för ett stort föremål som låter. Det hör jag, det låter ju förfärligt. Om man bestämmer sig för att göra det. Så kommer emot dig, det blir större och större och större. Jag menar, det är ju inte... Det är ju dumt att inte bli rädd för det. För att det är väl den rädslan som har gjort att vi överlever massa saker. Att man flyttar sig när det kommer ett stort föremål som väsnas emot. Så det är detta som man är rädd för. Det andra är ju ljudet. Alltså vissa kan vara rädd för bara synen. Vissa kan vara rädd för bara ljudet. Och jag tror ju att man, om man har liksom rädsla, om man verkligen vill bli av med det, så får man nog träna dem en i sänder. Träna på ljudet. Så blunda nu, för nu kommer här två bilar här. Blunda och bara lyssna. Det är bara bilar, inga lastbilar. Hur låter detta? Det låter ju mer idag för att det är blött i vägbanan. Blunda ett tag till, så nu kommer här snart en lastbil, ska ni få höra. Men den kommer i motsatta körbanan, så det låter inte jättemycket. Först kommer här bilen. Lastbil. Blunda. Bil. Så du får helt enkelt rannsaka dig själv. Vad ska du, om du vill liksom bota din trafikrädsla i samband med att du rider. Du tränar givetvis det här utan häst.
väljer du först? Ska jag vänja mig vid ljudet? Ska jag vänja mig vid synen? Förmodligen behöver du bägge, men det är ganska svårt att träna bägge. Du måste ju lära dig känna också. Hur känns det när jag blir rädd? Men det tar vi i en annan video. Nu vet du.